Ja, då ska vi se här hur det går. Ställer den lite sådär. Så ja, det står bra. Jo, nu sitter jag i min lilla bil. På väg från Malmö hem till Karlskrona igen. Satt jag här i min goda rå och ja, dagen var avstängd och telefonen var avstängd. Och satt och funderade på dagen, vad som har hänt och ligger bakom en bil här. Rätt var det så började det blixtra framför bilen som jag ligger bakom. Jag tänkte, vad konstigt vad det blixtrar. Sen när jag kommer till samma ställe som där det blixtrar för honom, då blixtrar det för mig också. Då tar jag ett snabbt titt upp åt höger och inser att aj som tusan. Det var en fartkamera. Och så tittar jag på hastighetsmätaren och då körde jag 70. Och det var en 60-väg. Så det är bara att vänta på den fina räkningen som ska komma i brevlådan någon gång. Hej hej!